Jag ska visa här att det färgade områdets area går att skriva som nio stycken A i kvadrat. Och jag vet att sidan i en av de små kvadraterna är A. Så då tar jag och räknar arean på den här figuren, då färgade figuren. Och den här längden den är ju då två stycken A om varje ruta är A. Och höjden här på den här triangeln den är ju också två stycken A. Så... Om vi börjar skriva aria här då är då 2A multiplicerat med 2A. Så 2A multiplicerat med 2A. Och sen delar jag med 2 eftersom att det är en triangel. Och sen har jag en, två, tre, fyra stycken rutor som är efter varandra. Så den här längden är ju då fyra stycken A. Och den här höjden här. Den är ju A, så arean på den här delen den blir då eh, fyra stycken A multiplicerat med A. Och så sen har vi två rutor till, så då blir det 2 A gånger A här. Och sen slutligen så har jag den här triangeln här som är två A i den ledden och ett A i den ledden. Så 2A multiplicerat med A genom 2. Så här har jag då 2 gånger 2. Det är 4. 4 delat med 2, det är 2. Så jag har 2 stycken A gånger A. Så det blir A i kvadrat. Sedan plus 4 gånger A gånger A. Det är 4 stycken A i kvadrat. Sedan har jag 2 gånger A gånger A. Det är ju 2A kvadrat. Plus 2 gånger a gånger a, det är två stycken a kvadrat genom 2, det blir 1a kvadrat. Så det blir a kvadrat. Och så sen lägger jag ihop de här, 4, 5, 6, 7, 8, 9 stycken. 9a nio kvadrat. Vilket skulle visas...